Hej och välkomna till dagens andakt. Vi ska fira en kortare andakt på en 6-7 minuter och om du vill följa med texterna så hittar du dem i den svenska psalmboken på sidan 1419 och 1418. Och då ska vi sjunga en psalm sen, psalm 323. I Guds den treniges namn. Amen. Jag läser från Psaltarpsalmen 145. Jag sjunger om din storhet, Gud, min konung. Nu och för evigt prisar jag ditt namn. Dag efter dag vill jag prisa dig. Nu och för evigt sjunga ditt lov. Stor är Herren, högt är han prisad. Ingen kan fatta hans storhet. Släkte efter släkte skall hylla dina verk och vittna om dina väldiga gärningar. Det skall tala om din härlighet, ditt höga majestät. Och det under som du gör vill jag besjunga. Det ska prisa din fruktansvärda makt. Och din storhet vill jag förkunna. Det ska ropa ut din stora godhet. Och jubla över din trofasthet. Läser från Sakarias bok kapitel 8. Så säger Herren Sebaot. Om det som är kvar av folket tror att detta är omöjligt i kommande dagar. Är det därför omöjligt för mig? Frågar Herren Sebaot. Så säger Herren Sebaot, jag ska rädda mitt folk ut ur österns länder och västerns. Jag ska hämta dem hit och låta dem bo i Jerusalem. Det ska vara mitt folk och jag ska vara deras Gud i trohet och rättfärdighet. Låt oss be. Herre vår Gud, hjälp oss som nu har firat påsk att bevara korsets och uppståndelsens evangelium i våra hjärtan och vittna om det med våra liv. Genom Jesus Kristus vår frälsare. Vi ber nu för dem som vi tyst nämner för dig. Och så ber vi tillsammans den bön som Jesus har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket. Din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Och så sjunger vi psalm 323, vers 1 och 2. Thank you.
Jag överlåter det förflutna åt Guds barmhärtighet, nuet åt Guds kärlek och framtiden åt Guds beskydd. Amen.